Kronprinsessan Victoria, 47, deltog nyligen under ett glatt återseende med sina kungliga kollegor i Berlin. Under det tyska mötet deltog även det danska kungaparet Fredrik, 56, och Mary, 52, samt det norska kronprinsparet Håkon, 51, och Mette-Marit, 51. Victoria och Mette-Marit står varandra nära. De har ett varmt förhållande och är gudmödrar till varandras barn. Det har också rapporterats att den svenska kronprinsessan har varit ett fint stöd för Mette-Marit i den svåra tiden med sonen Marius Borg-Hojby. 27-åringen är som bekant misstänkt för misshandel av flera unga kvinnor och har kopplats samman med kriminella personer. Men nu riktas blickarna istället mot Mette-Marits dotter, prinsessan Ingrid Alexandra, 20. Trots den glädjefyllda sammankomsten i Berlin har Victoria mottagit nedslående nyheter om sin guddotter. Det oväntade beskedet kastar en skugga över den annars så positiva stämningen under det kungliga mötet i den tyska huvudstaden. I Berlin blev det nämligen tydligt att Mette-Marits dotter inte alls är populär bland tyskarna. Nej, de bryr sig inte om henne. Ingen har hört talas om Ingrid. Hon har inte börjat köra fram än, säger journalisten Asbjörn Svarstad som bor i Tyskland till norska CO-kor. Tyska medier nämnde knappt prinsessan Ingrid Alexandra i sin rapportering. Tyskarnas intresse för den svenska kungafamiljen har också börjat svalna en aning. När drottning Silvia, 80, nyligen var i Tyskland var mottagandet inte lika euforiskt som tidigare. Ett större allmänintresse brukar faktiskt dala ut vid den här tiden, i den här fasen av en familj som tillhör de kungliga. Då letar man mer efter skandaler och tråkigheter, och våran familj är då nog lite för duktig, sa hovexperten och radioprofilen Claes-Johan Larsson i TV4, S, Nyhetsmorgon.